partigränserna åstadkomma något för Gotland. Ivan Jakobsson, 62 år gammal, halvtidsrektor och halvtidsbonde i Stångkvie på södra Gotland, är grundare av Alltinget. En organisation som kräver bättre färjeförbindelser med fastlandet och bättre villkor för jordbrukarna. En båt som gick mer än en gång om dygnet. Det är vår landsväg, det är vår livsnerv, måste du förstå. Och det är väldigt begränsat att bara kunna åka en gång om dygnet och vissa dygn inte alls. Om den här politiken genomförs som aviseras så är det en katastrof för en. Här lever 17-18% fortfarande av jordbruk. Det är motsvarande siffror är 2-3 i Sverige. Det är rena u-landssiffror. Det betyder att ni vill ha ökat bistånd från skattebetalarna både för färjetrafiken och för jordbruket. Ja, det är väl nödvändigt under en övergångsperiod i alla fall. Har man åstadkommit vad man har åstadkommit med Gotland så får man väl dra konsekvenserna och betala tillbaka lite. Samtidigt som Gotland har landets högsta andel bönder och de lägsta medellönerna så har Gotland tillsammans med Norrlandslänen landets högsta bidrag från staten. Till exempel får länet varje år drygt 300 miljoner kronor i skatteutjämningsbidrag. I Alltinget tror man att om man fick tätare och billigare färjeförbindelser så skulle man kunna konkurrera med fastlandet på ett sådant sätt att statens bidrag till Gotland på sikt kunde minska. Politikerna tvivlar, men Ivan Jakobsson hissar sin gotländska flagga. Vi har nu lång tid varit utsatt för en kolonialpolitik och som bekant, det kan inte vara obekant för någon, har vi Sveriges lägsta medelinkomst. Och det har vi inte åstadkommit själva utan det är moder Svea som genom en kolonialpolitik har åstadkommit det. Och då får man väl lite dra konsekvenserna av det här och försöka att hjälpa oss på fötter i alla fall. Så det ska vi skattebetalare vara med och betala? Ja, eftersom ni har satt oss i den situationen, eller också kan ni ju släppa Gotland fritt. Ja, de förgrymmade gotlänningarna kan i alla fall glädja sig åt att de får landets bästa väder imorgon. Imorgon bitti så är det nämligen soligt i landets östra delar medan en molnskärm når Västsverige och den ger regn på flera håll. Samtidigt rör sig en kall front söderut över norra Norrland och till den hör faktiskt också. Det sig sen österut under dagen men Gotland och eventuellt Öland kan faktiskt klara sig. Götaland får mestadels uppehåll men i övriga landet är det risk för lokalt regn på många håll. Sen på fredag blir det växlande molnighet i Götaland och Svealand omkring halvklart och huvudsakligen uppehåll i södra Norrland medan norra Norrland får molnigt och lokalt regn. En titt i dagboken för imorgon visar att detta händer bland annat. Banverket talar om hur man tänker sig att det svenska järnvägsnätet ska se ut i framtiden. Världshälsoorganisationen vill att morgondagen den 31 maj ska bli en dag utan tobaksrök över hela världen. Och Ockelbo skogsförvaltning anlägger skogsbrand i forskningssyfte och räddningstjänsten passar på att övningssläcka samtidigt. Aktuellt inte riktigt slut ännu. Vi vill också gärna visa Sveriges stolthet, midnattssolen, som för första gången visade sig över Kirunas horisont natten till idag i år. Och dessa vackra bilder får sätta punkt för Aktuellt onsdagen den 30 maj. God afton.